till Splatoon. I fanset så klarar jag av bana 11 och 12 tror jag. Och nu ska vi klara den här då, Midnight Rendezvous. Vet inte vad det är för någonting, men... Gäller inget. It doesn't matter. Okej. Okay. Vi uppgraderar lite grejer för fanset också tror jag. Det är bra. Jag tror vi uppgraderar så vi kan skjuta mer eller något. Här kommer det bli lite komplicerat. Typ. Vi kan inte bara stå, vi kan gå igenom det. Men en squid kan. Haha. Fattar ni? En squid. En squid kan. Det var inte så skämt så get wrecked. Wow. Okej. Okay. Wow, var här en... okej. Okay. Just. Vad kan den här scrollen vara? Vi kör på Wii U. Oh shit. Inte riktigt beredd på det. Du. Aj, vadå? Vad vill du? Mobbning, tycker jag. Det här är... Die! Alltså, det är ju svårt. Man måste ha skills för det här ju. Det har inte jag. Eller jag vet inte, det har jag nog. Okej. Okay. Man ska vara lite försiktig där. Den är nog inte där. Aha. Scroll. Yeah. Oh, wow! Seriöst! God level. God. Hur ska vi klara det här då? Hur tänkt att, aha. Hur är det tänkt att, aha. Aha! Just det. Oh. Alltså, jag är ju king på det här. Wow. Jag tror jag vet vad jag måste göra. Yay. Seriöst? Jag ska bara... Die. Armor. Eller dubbel armor, antar jag. Så. Finns det något sätt att uppgradera hur långt man kastar bomber? Det skulle vara gött. Det kan jag bara, kan jag vara här bara? Okej. Okay. Det är konstigt. Men, oh shit. Okej. Okay. Oh. Vi måste gå på den sidan. Tänkte inte jag riktigt på. Det borde nog räcka. Sånt där. Oh. Okej. Okay. Det var en intressant bana. Det var det här. Skitsamma.
Alltså jag har ju dubbelarmor, men nu får jag bara 10 bonus. Jag borde få 20 då, eftersom att det är dubbel. Tycker jag i alla fall. Vad är det för scroll då? Herald by loud explosions, a great octo weapons quickly stormed the Inkling central stronghold. Victory for the Octarians seem all but certain, but due to a plug being carelessly pulled off from socket, their hopes were dashed. Okej. Okay. Coolt. Wow. Så nu ska vi klara av den banan. 14. Agent 3, did you know that you can wear 3 types of armor? Nej, visst inte. Men vad är det här då? Heter den? Åh, just den här banan. Show me the... Oh, here we go. Oxidings, ahoy. Okej. Den här banan är alltid med på online så här. Det vet jag. Jag tror det här kan vara en liten svår bana. Oh! Okej. Okej. Hon kör så. Spelar fult. Det gör jag också det. Kastar bomber, fegis. Den här då? Oj då! Snälla dö. Så jag kan inte dö den himla Octoling dö bara. Okej. Okay. Jag tror det är checkpoint här uppe. Det var ingenting. Det var armor. Det är typ lika bra. Nästan. Huh. Vad kan scrollen vara? Nej, det kan inte... Nej. Eller... Vi kör på. Jag vill inte klara banan innan jag får en scroll. Oh shit! Vad är min fiende? Okej, okay. Armor. Så. Det måste vara någonstans där man inte kan gå så himla enkelt. Typ här. Nej, det är jätteenkelt. Oh shit! Här kanske? Jag vet inte. Här kanske man inte brukar gå. Det är någonting som är vanligt. Här? Nej. Där. Jag vet. Här. Jag vet inte riktigt vart jag ska. Se någonting. Känns som att jag har varit nästan överallt. Det finns fortfarande lite Octoling så där alltså. Dit vill jag inte gå. Här däremot. Yes! Jag var där, okej. Okay. Så nu kan vi klara banan då. Utan några problem. Utan några Octolings. Tio plus igen. Fast jag hade 2 armors. Inte bra. Skirmish at the skateboard. Lady Luck has smiled down upon the Inklings and this turn their tide. Historians today generally agree that the Inkling victory of the Octarians in their final struggle was largely due to their superior number of limbs. Okej. Okay. Vänta, den katten har jag sett.
Jag har sett en katt, den lever nu. Det är konstigt. Men ja, nu har vi egentligen... vi har klart av alla... Nej, det ska finnas en mer sapfish. Det finns inga sapfish. Jag vet. Men vi ska inte göra det här i detta avsnitt. Men vi kan visa var den ligger i alla fall. Why not? Need more sapfish. Va? Finns det flera sapfishes? Okej, okay, så jag tror att jag hittat det. Jep, där är den. Men vi ska inte göra det i detta avsnitt. Vi ska göra det i nästa. Så, ja. Vi ses i nästa avsnitt. Och hej då!